Grab your coat and get your hat. Leave your worries on the doorstep. Just direct your feet to the sunny side of the street. Can't you hear a pitter-pat? And that happy tune is your step. Life can be so sweet on the sunny side of the street. I used to walk in the shade with those blues on parade. I'm not afraid. This rover crossed over. If I ever had a cent, I'd be rich as Rockefeller. Gold dust at my feet on the sunny side of the street. Rockefeller and gold dust at my feet on the sunny, on the shady, on the sunny side of the street. Välkomna till dagens program av Kalmar Live. Jag heter Martina Sundén. Och jag heter Anna Rydell. Mm. Ha onsdag då. Mm. Historietema var det som gällde idag. Så ja, vi har gäster från Byteatern här och sen har vi ju Olof Sundström Trio om ett tag. Precis, och jag tänkte faktiskt att vi skulle börja prata om veckans tävling direkt. Mm. Det är så, vi har ju börjat den här veckan nu med veckans tävling och den kommer vi ha alla veckor framöver. Och det som står på spel är ju ett fint presentkort här, sånt här Kalmar presentkort så vi kan gynna alla butiker i Kalmar. Och ledtråden för idag lyder följande. Mest känd för att ha givit tomte ett ansikte i Sverige. Alltså, hen är mest känd för att ha givit tomten ett ansikte i Sverige. Så nu gör ni så när ni kan svaret, för det tror jag alla kan nu när ni har fått de här ledtrådarna. Och är det någon som har missat de andra ledtrådarna och inte kan med den här ledtråden så kan man ju gå in och kolla på våra program från veckan ju. Finns på kalmar.se. Ja, precis. Och då mejlar ni alltså in till kalmarlive@kalmar.se. Och senast ikväll, så att vi kan avslöja imorgon ju vem som vinner. Precis. Mm. Men nu är jag så spänd, förstår ni, för nu ska vi få träffa Peter Danielsson. Välkommen! Tack så mycket. Mm. Kul att du ville komma till oss idag. Tack för att jag fick komma. Mm. Hembygdskonsulent. Just precis. Mm-hmm. Mm-hmm. Vad gör det en sån? Ja, han hjälper hembygdsföreningar med allt möjligt här i världen, söker pengar. Anordnar kurser med mera. Mm. Hur många hembygdsföreningar finns det här i krokarna? Det finns totalt sett i Kalmar läns hembygdsförbund drygt 100, 108. Ja. 26 000 medlemmar. Oj, ja, det hade jag verkligen ingen aning om. Men du, vet du vad, vi skulle prata lite om karantän då och nu. Just precis, karantäner då och nu. Ja. Ja. Vi tyckte det var passande eftersom det här programmet riktar sig faktiskt lite till er som sitter där hemma i karantän. Så att, och nu när vi skulle ha historietema, så vad passar bättre? Mm. Eller vad tycker du? Jo, det kan man väl tycka här i världen. Ja. Var ska vi börja då? Ja, vi kan börja i stort sett, jag höll på att säga, när Jesus var grabb. Aha, det står i Bibeln om vad man ska ta sig till när sjukdomar bryter ut. Och vad står det där då? Där står att man ska skydda sig. Ja.
Man ska i princip sätta människor i karantän. Och så ska man avvakta. Tittar vi på själva ordet karantän så betyder det 40 dagar. Min för övrigt rätt så skrala italienska meddelar detta. Och då kan man ju undra, när uppfanns det här? Ja, 1300-tal. Just det. Med största sannolikhet i samband med det som vi i vår del av världen kallar för dikedöden. Ja, den var ju ändå ett tag kan man säga. Ja, alltså dikedöden som sådan är ju starten på en ganska lång period där det med jämna mellanrum återkommer den här typen av pestepidemier. Någon har sagt ja, ungefär vart tionde år så dyker det upp en sån här pestepidemi och drabbar. Och man blev inte immun. Hade man överlevt mot all förmodan, då, mot all förmodan då, så kunde nästa pestepidemi innebära döden. Och så här är det alltså i vår del av världen från ungefär 1350 fram till 1710-talet. Finns det liksom dokumenterat att Kalmar har blivit drabbad av pest eller diverse sjukdomar specifikt någon gång under alla dessa år som har... Ja. Mm. Alltså pesten drabbar naturligtvis Kalmar, precis som alla andra orter här i världen. Mm. Och framförallt så glömmer man ju bort att den senaste pestepidemin, alltså den på 1710-talet, den är ju kanske den minst kända, men den går ju oerhört hårt fram. Tittar vi på Stockholm exempelvis så kommer Stockholm är vid den här tidpunkten en stad på ungefär 50-60 000 invånare. Lite mindre än Kalmar idag. Lite mindre än Kalmar. Och när den här pestepidemin så småningom är slut så har 40% av stadens befolkning dött. Oj. Det är många. Ja. Och man försöker med alla möjliga och omöjliga metoder, man försöker tysta ner det hela. Man försöker att inte sprida skräck och oro. Och läkarna håller en avvaktande attityd. Men till sist så är det uppenbart att staden är drabbad utav pest. Och då griper man till alla möjliga sätt att försöka begränsa pestens spridningar. Bland annat karantän. Men den karantän som inte uppehålls till 100%, den är i princip meningslös. Ja, det är så helt enkelt. Ja, det har inte skilt sig kanske. Nej, egentligen inte. Va? Nej. Tittar man här på staden Kalmar på 1710-talet så kommer det hit ett fartyg. Ett antal sjömän i sjukan. De här stackars sjömännen behöver låna sängkläder. En snäll klockarfamilj vid namn Bäckstadius vill jag minnas. De är hyggliga nog och lånar ut sina sängkläder till de sjuka sjömännen. Så småningom hämtar man tillbaks sina tillhörigheter. Och då visade sig att sjömännen har haft pest. Och hur det går för familjen Bäckstadius är ju ganska uppenbart. Den blir utraderad helt enkelt. Men jag tänker nu för tiden som det är nu, om man går och handlar till exempel på ICA, nu finns det ju märken exakt vad vi ska stå, men man märker ändå att det är lite svårt för vissa att känna av att här ska vi nu stå och ha det här avståndet emellan. Undrar hur de jobbade på den tiden? Nej, men man kommer med bestämmelser, alltså sjöstäder, man får en ankringsplats sig tilldelad och där ska man stanna. Tar vi exemplet Stockholm återigen då, alltså där man visste att den här typen av sjukdom kunde dyka upp. Man hade gjort i ordning platser där fartyg skulle stanna. Men naturligtvis så var det någon mutkoll till tjänsteman som släppte förbi ett fartyg. Skepparen på det fartyget, ja, när han väl hade kommit i hamn, vad ville han göra då? Ja, han ville gå på krogen. Och helt plötsligt under sin måltid på krogen så känner han, jag mår lite dåligt. Och så faller han död ner. Och så sprider det sig. En god vän till mig har undersökt pesten på 1710-talet i Ålems socken. Och han kan ju visa var smittas människor någonstans. Jo, där de träffas. Det är på krogen, det är i kyrkan, det är på begravningar, alla möjliga festivivas och marknader.
Alltså alla de platser där människor stöter på varandra så drabbas man utav denna pest. Det är tur att det inte är pest vi har som härjar just nu. Ja. Utan så är det ju också. Det var ju, så måste man ju ändå säga. Det måste man ju ändå säga. Ja, men alltså, sen, historiskt sett så har det ju liksom på ett plan inte hjälpt. Nej. När pesterna försvinner så dyker det upp andra saker. Vi får smittkoppor, vi får tyfus, vi får kolera med mera. Drabbas hela samhället lika hårt? Alltså jag tänker de som, alltså adel kontra bönder kontra... Alltså. Hur, om man tittar tillbaka? Överklassen har ju alltid möjligheten att förflytta sig. Va? Men alltså, tittar man på en stad då som Stockholm, 60 000 invånare som Tia tidigare sa. Alltså, antingen så är man där mitt i smeten. Ja, då är man. Har man möjlighet, ja, då lämnar man alltihopa. Men har man tidigt, liksom, kopplade man att det kommer kanske då från råttor eller loppor? Eller ska man, har man letat efter en syndabock varför man får pesten? Ja, men tittar man på, alltså, det är ju ingen höjdare att leva i Sverige omkring 1710. Ja, det är det. Vi har förlorat mot Ryssland, kungen är försvunnen, han är någonstans nere i Turkiet. Vi har hungersnöd, allt möjligt. Ja, det är inte jätteglatt. Nej. Och sen kommer det då på hösten som nås den kungliga huvudstaden utav pest. Och dessutom ska det ha varit osedvanligt dåligt väder. Till och med det. Kungliga huvudstaden har liksom varit inmålad verkligen i ett hörn. Ett stort dimmoln har legat över staden i nästan ett halvår. Oj. Mm. Och sen gjorde man ju liksom, man skulle hämta de döda, man ringde i klockor, man grejade och styrde. Och till sist var det ju liksom ingen som hade tid att jobba, för klockorna ringde ju från tidig morgon till senan kväll. Och då var man ju tvungen att införa begränsningar. Just det. Igår pratade vi lite här med Linda Wallin. Och hon är ordförande i Lindö-ateljéerna. Ja. Och vad berättade hon om det? Det är ett gammalt epidemisjukhus. Precis. Just det. Ja. Alltså, ju modernare samhället blir, desto mer funderar vi ju på hur vi ska kunna begränsa de här epidemierna. Mm. Jag kommer inte riktigt ihåg, men 1890-tal eller någonting sånt där så kommer epidemisjukhuset på Lindö upp. Sen får vi ju även på 1900-talet den här typen av pandemier. Spanska sjukan exempelvis. Där har man ju numera börjat diskutera om det inte egentligen är tre stycken på varandra följande epidemier 1918, 1919 och 1920. Som också då sprids, tänker jag då. Det har precis varit krig. Ja. Precis. Och folk har varit och liksom traskat omkring i varandras marker helt enkelt. På ett plan, ja. Men sen har man ju också ett dåligt försörjningsläge. Alltså stora delar av den svenska befolkningen är ju egentligen hotade av hungersnöd. Mm. Vi har hungerdemonstrationer 1917, exempelvis här i Kalmar i april. Det här är ju på många sätt, även i det gamla bondesamhället, en av de absolut värsta månaderna. Käket är slut, vi är utmattade och sedan så ska man börja på ny kula och då kommer det en pandemi. Min farmors släktingar fick ju då spanska sjukan och de bodde i Oskarshamn. Och hon berättade att där fick man då gå till doktorn och så fick man då på recept konjak och då klarar man sig. Jaha, tänk. Så lätt var det. Där kan man ju se vad konjaken kan göra här i världen. Precis. Och så var det då de starka männen som åkte dit. Ja. Det är ju också en märklig sjukdom. Alltså, vi krakar, vi hade överlevt medan de stora starka hade strykt med i spanska sjukan. Ja, du Peter, tack. Alltså, vi hade kunnat sitta och prata med dig här hur länge som helst faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Det här, vi satt här faktiskt typ en halvtimme också och pratade innan. Så intressant. Ja, verkligen. Du hade kunnat få. Jag hoppas att du vill komma tillbaka. Det här har varit superkul. Kom igen. Men nu tackar vi för detta. Mm, tack snälla. Muntra lilla samtal som hade en pest. Precis. Ja. Nej, men det är väl dags för att lämna över till scenen igen och få höra lite av Olof Sundström Trio. My story is much too sad to be told, but practically everything makes me totally cold. The only exception I know is the case
when I'm out on a quiet spree, fighting vainly the old ennui. But I suddenly see your fabulous face. I get no kick from champagne. Mere alcohol doesn't thrill me at all. Tell me, why should it be true that I get a kick out of you? Some they may go for cocaine. I'm sure that if I took even one sniff, it would bore me terrifically too. I get a kick out of you. I get a kick every time I see you standing there before me. I get a kick, though it's clear to see you obviously do not adore me. I get no kick in a plane. With some gal in the sky, it's my idea of nothing to do. I get a kick, you give me a boot. I get a kick out of you. Alltså det är så lyxigt att sitta här och bara få massa bra musik till sig. Underbart. Då ber vi Martin Elborg ta sig över scenen här till oss för en liten intervju. Helt enkelt. Du var ju smidig som attan. Välkommen. Tack så mycket. Trevligt att vara här. Ja, du, jag vill börja med att du ska få presentera dina kompisar här. Självklart. Ja. På gitarr och kapellmästare, Olof Sundström. Ge honom en strålande applåd. Bra. Och här har vi Rickard Ekström på bas. Yes. Honom ska också, han ska också ha en god applåd. För han lånade nämligen ut sin balkong till oss för någon vecka sedan. Just det. Och vi gjorde en balkongspelning hemma hos Rickard. Vi skulle egentligen varit nere hos Peter på Länsmuseet och spelat lite påskspelning där på deras buffé. Men tyvärr så fick de ju ställa in där nere. Så då tyckte Rickard, ja, men kan vi inte spela på min balkong istället? Mycket bra initiativ, Rickard. Ja, verkligen ett jättebra initiativ. Det är just det som händer nu. Det är massa kreativa lösningar som bara poppar upp liksom. Mm. Sociala medier fylls av kreativa människor helt plötsligt. Uh-huh. Ja. Men hur föddes den här lilla trion? Alltså den har legat och grott ganska länge. Vi har värpt på den som ett påskägg kan man säga. Den har legat under ganska lång, men vi har ju spelat lite i olika konstellationer under några års tid. Sådär. Men i den här lilla trien så var det egentligen, den skulle få blomma ut och kläckas nu till påsk på Länsmuseet. Ja. Så vad är detta? Det här är egentligen vår stora premiär kan man väl säga. Åh, så att, vad häftigt. Känns ju vilken ära. Men, har ni någon aning om ungefär hur många det var som såg den där balkong? Ja, vi var ju först lite rädda att det skulle komma för mycket folk. Detta var ju för sig dagen innan beslutet kom att man bara fick samlas 50 personer i grupp. Men det kom, vad kan det ha varit, en 100 pers kanske? Men de stod på behörigt avstånd och vi uppmanade alla att inte dansa.
med varandra. De fick gärna dansa, men inte med varandra. Så att det fick jag tänkte vara det var tråkigt avstånd. Annars att säga, ja, dansa visst. Inte. Nej, visst. Nej, men det är ju liksom, alltså man får... Ja, man får tänka sig för. Det är alltid så när det kommer folk hit nu varje dag. Man vill kramas, man vill hälsa. Nej, man får tänka sig för. Så är det. Ja. Ha, Martin, alltså de flesta, eller många tror jag känner igen dig nere från Byteatern. Men hur länge har du varit där nere då, på Byteatern? Alltså jag har varit på Byteatern ganska länge nu. Tiden går ju fort, men 1994 så ringde Peder Nabo till mig och frågade om jag ville vara med i en uppsättning. Och då skulle de göra Oidipus och hans barn. Och det var ju, kunde man inte motstå. Så då var jag med som musiker i den uppsättningen. Sen har det blivit 50 uppsättningar och jag har varit och spelat på Byteatern sedan dess. Wow! Jag räknade ihop det nu för ett tag sedan här. 50 pjäser. Det är faktiskt 50. Kommer du ihåg vad alla heter? Nej, inte riktigt. Annars kunde vi ta ett eget program till att bara Martin prata om det. Produktioner på just. Oj. Men du Martin, jag vet ju att du är tjänstledig nu. Hur kommer det sig? Nej, men det är när man jobbar och har fått ynnesten att jobba på en länsteater och med den trygghet som det faktiskt oftast innebär att få jobba i en ensemble och en grupp och så behövs det ofta lite påfyllning och att komma ut och se andra saker och träffa sina gamla kollegor som man kanske har jobbat med för länge sedan och så. Och den längtan fanns ganska starkt för mig just nu när vi dels så var det många av mina gamla kollegor som slutade på teatern och då tänkte jag, ja men det här är ett perfekt tillfälle att ladda om och få ny energi och hitta ny riktning i det jag vill göra. Så därför så tog jag tjänstledigt och tog en anställning på något som heter Teateralliansen som finns då för skådespelare och frilansande skådespelare framförallt. Ja, och är det du har sysselsatt dig med nu då, det här? Ja. Enkom? Ja. Är det du har gjort när du har varit ledig då? Man säger, ja, fast det är inte så mycket ledig utan Nej. Det är egentligen ett annat typ av jobb. Och nu har jag haft möjlighet, Teateralliansen erbjuder möjlighet till fortbildning och utbildningar och sånt. Så att det har jag gjort nu under 6 månader. Och nu hade jag precis kommit fram till det andra halvåret jag skulle ha min tjänstledighet. När jag skulle, alla projekt skulle få sprudla och man skulle göra alla de här roliga sakerna som man har gått och drömt om länge. Och så kom coronan. Ja. Som för så många liksom, så blir det något helt nytt, liksom, något annat helt plötsligt. Ja. Men du, har du vetat ända sedan du var väldigt liten att du ville hålla på med kultur? Ja och nej, alltså det var det. Jag är uppvuxen då på 70-talet och på 70-talet så höll man ju på med kultur och spela mycket. Jag var med i massa band och ordnade musikförening i Varberg som var då en ganska liten, ungefär som Kalmar på den tiden. Och var engagerad i olika föreningar och kulturföreningar och så. Så för mig så fanns det väl liksom en kompass inställd mot att det är vad jag skulle vilja hålla på med resten av livet. Men det kommer jag ju aldrig att kunna göra. Det finns ju inga möjligheter liksom till det. Nu så sitter man här med er och den här lilla orkestern. Och så får man göra sånt som man tycker är jättekul och som man drömmer om och drömt om. Och, ja. Apropå drömmar, har du någonting som du... Har du några drömmar som du inte har förverkligat som du känner att det vill jag göra? Nej, men alltså det jobbet som vi har som skådespelare och artister och så är det ju ofta att gjuta liv i stunden i det som vi gör just nu. Och det där tycker jag är en stor sak det där. Liksom, att, ja, men det är här och nu. Det är nu det gäller. Och det är detta jag brinner för. Så för mig så ligger man ju då kanske några månader framåt i tiden. Och jag har ju en uppgift nu till hösten om att vi ska göra Vasa. Nere på Kalasa med Vasa. Ah, nere på Byteatern. Ja. Och, som har jubileum i år. Ja. Farbror Gustav liksom. Precis, Farbror Gustav steg i land. Ja. Precis. 1520. Ja. Men tror du att
när man jobbar som artist eller som skådespelare, att man har, är man bättre på att leva i nuet då? Är man duktigare och bättre på att ta vara på situationen i nuet? Det vet jag inte om det, om det hör ihop att, det, att man är bättre på det. Men det man är nog ganska tvungen till det också. Ja, det just är man ju absolut. Just det, det handlar inte om det. Det handlar om att man är tvungen till det. Ja, precis. Ja, jag tror det. Då gör man det. Då gör man det. Ja, just det. Mm. Men du Martin, du precis som jag lever ju tillsammans med någon som också gillar att hålla på med detta yrket. Precis. Hur funkar det? Och hur har det funkat? Och hur funkar det nu? Jo, nej, men det är ju också en för oss har det ju funkat alldeles utmärkt. Katarina, min fru, som också spelar och som nu håller på med en föreställning ute på Svensknabben heter jag. Mm. Om familjen Jansson. Och i den föreställningen så hon skrivit och spelar i den också. Men det funkar förvånansvärt bra. För jag tror att vi båda har stor förståelse för att det är det här vi gör. Och därför är det inte så komplicerat. Det är nog svårare och mer komplicerat att leva med någon som inte är i samma bransch. Då har man kanske lite svårare att inse. Ja, då är det lite svårt att motivera varför man måste åka iväg alla helger. Eller ja, precis. Jo, men det håller jag med om. Tror inte det, ja. Men har ni gjort många projekt tillsammans? Ja, vi började ju faktiskt nere på slottet då med, när vi träffades 1997. Då var vi med i Rabaldret på Kersti Rumpas krog som då var en föreställning som manifesterade Kalmarunionen. Som också blev en brak föreställning. Alltså, ja, det var det. Ja, det var hemskt roligt. Alltså. Vi spelade ju framför allt för högstadiet, men sen spelade vi för allmänheten också. Och det var ju fulla hus i flera månader. Ja, det var jättekul, roligt. Verkligen. Och då blev det kärlek också. Och då blev det kärlek. Det var liksom inte bara på scen utan även i omklädningsrummet. Ja, det var så på scen också att ni var ett spelade par. Eller ja, så vi på spelade scenen. Paret där. Ja. Jo då. Nej, men det är så det hände. Så var det för oss också. Det var det. Ja, där ser man. Det är på scenen. Är det någonting som du känner, det här är jag riktigt, riktigt bra på? Det är en svår fråga. Ja, det är en jättesvår fråga. Du kanske ska fråga dina kompisar här. Ja, kanske det. Men de vet ju inte. Ni vet inte mina svagheter. Du är helt chockad ut och tänker, nej. Oj då, nej, hoppsan. Nej. Lite känsligt blev det här, känner jag nu. Är det något som är riktigt, riktigt bra på? Ja, men du är väldigt bra på att... vem var det som sa det? Du kliver igenom någonting. Du har ju sådana tricks. Ja, det är klart. Alltså, men det du är smidig, var ju, det var ju kanske. På min tid som varietéartist. Ja. Som jag kröp igenom små ringar. Och kröp igenom tennisrack och sånt där. Okej, det är ju ändå en ganska liten ring. Ja, tennisrack. Ja, just det. 29 centimeter. Till och med så, ja. Ja. Det klarade jag på den tiden, men inte så jag har faktiskt tagit mig igenom ringen för inte så länge sedan. Jag gjorde det faktiskt till Lucia. Oj, gud, vi måste ju piffa upp den här Lucian. Jag provar ringen. Ja. För jag hade fått en spelning nere på Victoriateatern i Malmö och jag skulle överraska. Jag hade sagt till min kompis Harald som jag har jobbat med alla år. Så sa jag till honom att du, vi kan göra allt det där andra med oss och krossa sten på magen och vi kan gå på glas och vi kan sluka eld och så. Men du, ringen, jag gör inte den här föreställningen. Det får vara faktiskt i år. Och jag såg hur besviken han blev. Ja. Nej, men då faller, alltså det är ju halva grejen. Folk vill ju se när du kryper igenom ringen. Så jag övade hemma en gång innan och det gick hur bra som helst. Jag stod uppe på, jag hade låst in mig på övervåningen för jag tänkte, det här får ingen se om jag nu skulle fastna. Inte ens Kattis var hemma. För jag tänkte, det här är bäst liksom att jag gör. Att du vågade, tänk om du hade fastnat där, Martin. Alltså, Anna, jag var nära att fastna. Jag kom igenom, jag hade precis fått in foten och jag hade fått in armen och så kröp jag in och så satt jag fast där inne. Jag tänkte, fan, det här är ju väldigt dumt. Vad håller jag på med? Varför? Och så kom jag upp och
Och så insåg jag, det här går ju faktiskt riktigt bra. Och så kom jag ut. Och det var en sån befrielse. Så jag var ju stärkt till både själ och kropp när jag kom ner till Malmö på Victoria Teatern. Och så sitter jag där och det är en fulltalig publik. Och så överraskar jag Harald med detta, att göra detta på scen. Och han blev ju alldeles, ska du verkligen göra? Så jag såg skräcken i hans ögon. Men då var jag också så euforisk så jag på något sätt liksom, jag hade svällt så jag hade väl bröstat upp mig och kände att wow, det här går ju hur bra som helst. Och då så kände jag bara, nej. Oj. Då var det, ni vet, att sitta i en 29 cm ring spännande över bröstet och armarna fast och så se publiken som sitter med gapande munnar och bara, vad är det han håller på med? Så plötsligt tänkte jag, det här är ju galet, det här kan ju inte jag göra. Jag ser hur Harald, liksom, hans min blir mer och mer skräck. Ska jag dra ut dig? Ska jag dra ut dig härifrån? Och i det så andades jag bara ut. Och så... Då funkar det. Och publiken, och det bravo! Var, ja, visst. Nej, men det var ju stående ovationer. Så ja. Det var ju fantastiskt. Men vilket partytrick att kunna dra fram liksom, en grillkväll i juli. Men det är tradition nu. Lucia varje år, eller? Ja, det så får kommer bli den fram. Vi får se hur många år till. Ja. Häftigt. Mm. Men vi pratade ju om det att du är ju inte härifrån från början. Nej. Och vad tycker du om kulturen här i Kalmar om man jämför med då erfarenhet som du har sedan tidigare? Det är väl ungefär som det var i Varberg också. Kalmar var ju ett sprudlande kulturliv och så när jag kom hit också. Tycker du att det har hänt mycket på de åren du har varit här? Ja, visst har det gjort det. För mig, alltså, när man jobbar på teatern så är man ju inne i... det finns en organisation som får ut föreställningarna och som bokar med skolor och ser till att det kommer folk till teatern och så. Så där har jag inte varit så delaktig i det, utan jag kommer ju egentligen från en frigrupp, och då är man ju mycket mer engagerad i det där liksom, att vi måste se till att det kommer folk på våra föreställningar och sånt. Så att jag kan inte säga direkt om det har varit så stor skillnad egentligen ifrån hur det var när jag kom hit. Nej, jag tycker nog att Kalmar har ett fint kulturklimat. Mm. Absolut. Du, känner du dig redo för lite snabbfrågor? Ja, det vet jag inte, men vi kan väl se. Han har inget bra svar. Nej. Han måste säga ja. Det är ändå fint att fråga gästen. Ja, det är faktiskt fint. Kör du. Börja. Jag kör. Slott eller koja? Då får det nog bli slott. Sådär, trevligt. Vart skulle du vilja att detta slottet var helst? I Berga? Ja. Nej, jag tycker det ligger bra där det ligger. Ja. Alltså, jag sugs ofta dit ner. Jag tycker det är lika fantastiskt varje gång man går över den. Det är den ja, det är fantastiskt fint. Sommar eller vinter? Det får bli sommar. Mm. Netflix eller HBO? Netflix. Netflix. Vad ser du på Netflix? Där ser jag Falskt vittne. Eller nej, den ligger förresten, den är ju på SVT Play. Ja, men det kan vara ett tips just då. Det. Ja. Nej, men nu är det den här Exotic Joe som är fullständigt galen om den här tigertämjaren. Den har jag på överst på min lista just nu. Som gammal varietéartist. Och jag åkte ju mycket på marknader på Kivik och Sjöbo och sådana där. Så har jag träffat den typen av människor gång på gång. Och bara förundrats över typen av människa. Som, det är en blandning av något väldigt ömkligt och sårbart och samtidigt livsfarligt. Och det är så, en märklig kombination. Mm. Men fascinerande. Mm. Facebook eller Twitter? Facebook. Papperstidning eller digitalt? Papperstidning. Det gillar jag också. Mm. Det är mysigt att gå ut och hämta brevlådan. Och sen så, underbart. Fint. Kött eller fisk? Kött. Mm. Tycker jag alla i familjen lika mycket om kött. Jag är nog den enda som gör det. Men därför måste man just hävda det. Att, jag tycker det är... Ensamvarg eller flock? Då är det nog ensamvarg. Tåg eller flyg? Tåg.
Second hand eller nyproduktion? Second hand. Ja, fint. Har ni mycket second hand grejer hemma? Ja. Ni har varit på loppis och ja. Vi går mycket på loppis och handlar mycket på second hand och så. Kul. Det är roligt. Mm. Loppisar är faktiskt väldigt, väldigt ja, det är kul. Mm. Du, tack snälla Martin för detta. Tack själv. Nu ska du få gå tillbaka till dina kompisar. Yes. Så ska ni få spela ytterligare en låt. Underbart. Ja. Jag har tagit med mig ägg här till som en liten påskhälsning. Och man kan spela på dem. Ja. Så vi kan väl spela. Nu, eftersom det är karantän som är temat för dagens program, så tänkte jag framföra Lonely Boy. Och det är en Nat King Cole-låt. Håll till godo. Fint. Alltså vad spännande att få träffa Martin Ellborg. Ja, verkligen. Ja. Och få höra om den här ringen som vi har talat om innan också. There is a very quiet boy. They call the lonely one. There's sorrow in his face and sadness in his eyes. And if you look into the heart within the lonely boy, you'll find it being deceived by broken vows and lies. To have pride with a longing to hide all your heartaches and fears? Is it wise to be cold and to struggle to hold back the tears? If you could only see the boy they call the Lord, that since you've gone, the lonely one is me. With a longing to hide all your heartaches and fears. Is it wise to be cold and to struggle to hold back the tears? And if you see the lonely boy they call the lonely one, you know that since you've gone, the mycket. Och nu hälsar vi välkomna här Agnes Forstenberg från Byteatern. Välkommen! Tack så mycket. Du är skådespelerska. Mm. Är du här från Kalmar? Nej, nej. Inte alls. Nej. Jag har bott här i 1,5 år. Ja. Jag är från Skåne, kan man säga. Trevligt, kan man att säga. Säga. Det var lite lurigt. Ja. Ja, men lite jag är uppvuxen i Örebro, men det är så länge sedan jag bodde där. Så att nu börjar jag säga att jag är från Skåne snarare än att jag är från Örebro. Just det, ja. Det ändras. Liksom. Ja, just det. Vi är glada för att få ha dig här i Kalmar. Tack. Ja. Det är så att vi kommer ha ett samarbete tillsammans med Byteatern som kommer läsa en dikt måndagar och onsdagar. Och det var ju ett kul samarbete tyckte vi. Du kan väl berätta lite hur tanken dök upp? Ja, tanken från början var ju att jag skulle vara ute den här våren med en poesiföreställning som jag skulle spela på äldreboenden och träffpunkter i hela Kalmar län.
som heter Ut, en lyrisk resa till naturen, som handlade om att längta ut helt enkelt. Och av förklarliga skäl så kan jag ju verkligen inte spela den. Nej. För de som tanken var att jag skulle spela för. Så det var väl det där, ja men hur kan vi fortfarande nå dem? För att jag tänker att den här föreställningen är liksom mer aktuell för dem än någonsin. Som faktiskt nu inte ens kan liksom gå ut på riktigt. Så vi har sökt olika sätt, hur kan vi nå den här publikgruppen? Och sen när jag såg Kalmar Live att ni gjorde det här så var det bara, yes, det här kanske är en chans. Mm. Men nu har jag då engagerat hela ensemblen på Byteatern, så vi kommer att framföra dikter allihopa. Mm. Jättekul tycker vi. Ja. Superroligt. Så vi bara säger varsågod och så lämnar vi över till dig och så får vi första dikten. Tack! Scenen är din. Ja, visst gör det ont när knoppar brister. Varför skulle annars våren tveka? Varför skulle all vår heta längtan bindas i det frusna bitterbleka? Höljet var ju knoppen hela vintern. Vad är det för nytt som tär och spränger? Visst gör det ont när knoppar brister. Ont för det som växer och det som stänger. Nog är det svårt när droppar faller. Självande av ängslan, tungt de hänger. Klamrar sig vid kvisten, sväller, gliden, tyngden, drar dem neråt, hur de klänger. Svårt att vara oviss, rädd och delad. Svårt att känna djupet dra och kalla. Ändå sitta kvar och bara darra. Svårt att vilja stanna och vilja falla. Då, när det är som värst och inget hjälper, brister som i jubel trädets knoppar. Då, när ingen rädsla längre håller, faller som i glitter kvistens droppar. Glömmer att de skrämdes av det nya, glömmer att de ängslades för färden. Känner en sekund sin största tillit, vilar i den trygghet, omskapar världen. Tack. Tack. Fint. Ja. Tack så jättemycket, Agnes. Tack. Ja. Ja, vi ser fram emot fler dikter från Byteatern här framöver. Mm. Ska du ta och köra en ledtråd en gång till då? Jag gör det. Mm. Alltså i veckans tävling, ledtråden här, den sista för veckan, lyder: mest känd för att ha givit tomten ett ansikte i Sverige. Och då mejlar ni in svaret till kalmalive@kalmar.se. Jag såg faktiskt en jätteintressant sak idag på Facebook som jag tänkte jag skulle ta och lyfta med er. Nu stundar påsken och vi ska vara hemma. Vi ska inte hålla på och... Vi ska tänka på Peter Danielssons ord helt enkelt. Karantän, vi ska stanna där vi ska vara. Punkt. Inte hålla på och klaffsa omkring i olika marker där vi inte hör hemma. Men då såg jag faktiskt på sociala medier idag, Facebook, att Kalmar kommun har lagt ut en jättebra länk. Så där kan man gå in på och se och göra och uppleva. För där finns det massor med tips. Leder man kan vandra på och massor med sådana olika bra saker som man kan göra nu under påsken när man är hemma. Mm. För ute kan vi faktiskt fortfarande vara. Absolut, och jag tror det ska bli fint väder hela helgen också. Ja, det har jag beställt. Ja, men fint. Tack, det tackar vi för. Varsågod. Ja. Glöm inte också att tipsa andra som ni känner om det här programmet. För att vi har ju bara funnits nu i 2 veckor. En vecka. Ja, det är bara en vecka. Ja, det är faktiskt en vecka. Herregud. Tiden går fort om man har åkt. Men så tipsa gärna andra också, så inte missa alla härliga artister som kommer hit. Och kulturarbetare och andra gäster som vi också kommer ha. Imorgon så kommer Katrin Westling hit, skådespelerska. Och då kommer faktiskt vi få vara med lite. Hon kommer ha som en liten reading, alltså en liten läsning av ett manus tillsammans med oss och Karin som också är här imorgon ju. Och så kommer Viktor och pratar om film som han gjorde förra veckan också. Ja, och nu höll jag på att glömma.
Maria Karlbom från Blomman för dagen kommer hit och vi ska få liksom påskpynta. Jag tror att vi ska få göra en krans eller något. Så man, om man då sitter hemma i karantän så kanske man i alla fall kan gå utanför dörren lite, hitta lite kvistar och så kan man göra sig en liten krans. Det bor ju krans. Liksom en Ernst Kirchsteiger i oss alla någonstans. Jajamän, vi får köra barfota här imorgon då. Mm, får vi göra. Mm. Men vi tackar för idag och tack ni som har tittat och tack Agnes och tack trion. Underbart. Ta hand om varandra och varsågoda.